Det bästa med att köra intervaller på kryckor är att man kan stå som en alpinskidåkare vid starten och tagga igång så här. Istället för att vara i Sälen och springa O-ringen så har jag kommit till västkusten med Elin, där vi ska paddla lite kajak. En perfekt alternativ träning för mig. Och tanken är väl att vi ska försöka ta oss ett varv runt den här ön som heter Hamburgö. Då har vi kommit in till Hamburgsund och väntar på färjan här. Och Elin passar på att fånga lite Pokémon här i vattnet. Det är svårt att komma upp i riktigt hög puls när man paddlar kajak och så klen i armarna som jag är. Vi tog oss runt hela ön, eller ja, snart. Vi har en liten bit kvar. Hur lång tid tog det? 2 timmar och 22 minuter. Ny dag här på Hamburgö och nytt träningstillfälle. Och nu blir det med kryckornas hjälp som målet är att komma upp i så hög puls som möjligt. Det blir backintervaller för en ganska snäll backe här framme, men relativt tung på kryckor. Så det blir spännande att se hur högt den kommer i puls. 185 är maxpulsen och så nära som möjligt är målet. Uppvärmningen är gjord. Dags för första intervallen. 2 intervaller gjorda och kommer upp på 160 i puls. Kryckor underskattad träningsform alltså. Och där kommer Elin utan kryckor. Ut jävla tempo. Kom igen! Upp, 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 upp. Yes. Vad är pulsen? 175. Jävligt bra. 95%. Fy fan. Max plus på kyrkor. Fy fan. Bra. Jag ska sitta och filma, jag är inte coolt trött längre.